Tjena mors, tjena mors. Nu ska vi prata lite grann om kyla och årstider i Kina. Som ni ser, en briljant solig dag. Men vad som händer runt omkring, det ska ni snart få reda på. Ja, även om det är varmt på dagarna och så här, så är nätterna lite kyliga. Men det är inte det som är problemet. Problemet är inomhus, det är svinkallt. Så här när man vaknar upp på morgonkvisten är det jävligt kul alltså. Det är liksom så här, havet är liksom bara tränger på och vinden bara blåser rätt in här. När man gick och la sig igår kväll så var det liksom 14 grader när man går upp på morgonen. Ja, försökte få upp värmen lite, men det är svårt att få upp värmen i det här landet. Men det är 15 grader på morgonkvisten. Stengolv. Ja, så här är det. Och då ska vi berätta lite grann om Kinaland. För jag har ju hört att första snön har kommit hemma. Så jättefina bilder från höglandet till Småland. Så en decimeter snö. Men den här inbitna kylan här i Kina, den ska vi berätta om hur det fungerar. Vi kan börja med kvaliteten som man bygger med. Fönster, två glas. Tror att det går att stänga? Nej, nej, nej. Det går aldrig. Och tätningen. Nej, man bygger ju för att man har 1,4 miljarder människor som ska kunna reparera saker. Värmesystemen, de är ganska stora kan jag säga. Ja, vet du fan, hittar man någonting man kan vrida på. Och ibland i lägenheten så kan man även hitta en liten förlängning på den. Ja, jajamensan. Och där var en liten spak man kunde vrida på. Men kan man vrida på sakerna, då händer inget. När man flyttade in så fick man reda på att det fanns någonting som heter government heating. Och det har nu fått en liten följetong. För två veckor sedan fick vi reda på att vi var tvungna att betala in årsavgiften för värmesystemet. Annars skulle man inte få något. Och så är det verkligen. Har man inte anmält sig och betalat in så får man ingen värme på i elementen på hela vintern. Och sen var det ju det här med den gula lappen. Ja, den gula lappen som satt i hissen. Då skulle man ju fatta att helt plötsligt så har det varit så att det är så få som har anmält sig för den här government heating. Så ja, man höjde priset med 30% och det var bara att acceptera. Och inte nog med det. Det blev ju lite tjafs. Så man beslutade att alla som bor i de här stora höga kåkarna och vill ha lite värme. Ja, alla får betala 30% minst. Så även om du inte ska ha någon värme så får du betala 30%. Och i veckan kom det slutliga beskedet. Då hade man beslutat att ja, vi höjer det med ungefär 65%. Ja, det är bara att gilla läget. Betala sig glad ut för så här jävla kallt kan man inte ha det. Hur som helst, det är så det fungerar. Här är det statliga Kina. Vill man ha värme och slippa få gula havet rätt upp i flabben när man ligger och sover, då får man vänligen bara betala. Ja, det är bara att läsa och fatta att här händer det någonting. Ja, vi kan ju i alla fall summera det lite grann då. Det är så här att ja, den 15 november, då slår man på värmen om man nu kan lita på det. Men å andra sidan, ute ser det ut att bli en ganska solig och varm dag idag. Kanske upp mot 20 grader. Inte helt alltså. Det blir bara bättre och bättre. Å andra sidan så slår de på alla värmekraftverk då. Undrar vad som händer med... Fast å andra sidan så slår de på alla värmekraftverk då. Undrar vad som händer med AKI. Pollution vädret. Ja, vi får väl se vad som händer. Vi återkommer om det. Ha det så gott men så länge. Och det har varit så kallt så vi måste försöka få ordning på grejerna även inomhus. Då kommer man till en sån här maskin. En air condition. Ja, jag vågar inte ändra någonting nu för nu blåser det 27 grader men man fattar ju nära. Kan jag avsluta den här lilla dagen så här, men man är på banken igen och ska få över lite pengar. Ja, efter två timmar så sitter jag fortfarande här framför massa datorer och grejer. Och ja, hon sprack precis iväg och sa... I'm default. Jag undrar hur det går. Så, taxi hem och tror att det blir några pengar överförda? Nej, inte tusan. Alla maskinerna börjar sträcka. Nej, de fattar inte hur man skulle göra. 3 timmar på banken och det var bara att traska därifrån. Det får bli en annan då.
Tjena mors. Och för att de skulle fatta så fick jag liksom gå in där och så till slut fick jag försöka trycka ner pengarna in i telefonen. Att om jag överhuvudtaget skulle fatta att ja, jag vill ha mer pengar så jag kan ringa. Det är liksom meningen med en telefon. Ja, det blir inte så mycket gjort idag, men ja, nu är det fred i alla fall. Skål. Ja, då är man i alla fall färdig för den kinesiska vargavintern. Och för imorgon, nu laddar vi för imorgon, så ha en riktigt god lördagkväll.